År 1520 kröntes Kristian den andre till kung över Sverige. Han bjöd in alla adelsmän till en kröningsfest i Stockholm. Festen pågick i 3 dagar där de glatt åt och drack och roade sig tillsammans. Men på den 3:e dagen låstes slottets portar och gästerna fördes in i slottssalen. Där väntade kungen, som anklagade flera adelsmän och medlemmar av Stureätten för kätteri och dömde dem till döden. Mellan den 8 och den 9 november 1520 avrättades närmare 100 personer på Stortorget. Händelsen har kommit att kallas för Stockholms blodbad. I den här filmen ska vi gå igenom händelserna som ledde fram till den brutala massavrättningen. Vi lär oss bland annat vilka Sten Sture, Kristina Gyllenstierna och Gustav Eriksson var. Och hur landet Sverige bildades.